Hej allihopa, det är jag som är Pattan och välkomna tillbaka ska ni vara till Lego Indiana Jones The Original Adventure, originaläventyret. Idag är det dags för den femte banan och det var, vad hette den? Pursuing the Ark! Herregud, jag har någonting i halsen. Vi kör igång, Pursuing the Ark. Vi ska ta och jaga efter arken. Arken, där har vi arken. Vi ska, nej men herregud, vad håller den på med? Vad håller de på med? De är ju alldeles blåögda. Vill du ha kikare? Alltså jag tänkte precis säga, visst har han målat på kikarna. Oh my god, klassisk. Klassisk, eller klassisk Lego skulle jag vilja påstå. Oj. Nej men! Din rackare! Komma hit och skjuta på mig. Där är min lodda. Den ska göra någonting med. Aj. Vänta. Indiana Jones. Kan inte skjuta på Marion? Vad håller du på med? Vad håller du på med? You can't shoot the Marion. Res. Aha, kolla. Kolla här. Nej men. Alltså på riktigt. På riktigt. Men. Ursäkta mig. Jag vet inte riktigt varför jag har fått så mycket cracks i halsen. Den här går inte sönder. Men Mario, vad håller de på med? Helt galen. Ja, jag kan inte använda den än. Jag kan hoppa upp här. Men där ska vi hissa sönder den här kanske? Kan det vara så? Nej, jag ser att det finns en lodda där uppe. Det är en... aha, vi ska göra så här. Så ska vi göra. Så ska vi göra. Vad bra. Stopp. Nej men, oh my god, Indiana Jones. Men vi ska ta den här loddan. Nej men kolla där! Där har vi en sån rackare. Jag behöver bara hoppa dit. Oh. Kan Mario göra en sån grej? Montro. Nej. Man kanar om man åker på den där, så det går alltså inte. Det var rackarns olyckligt, måste jag säga. Lyft upp den där. Den ska vi lägga här. Men rätt vad det är så kanske vi kan använda kranen till någonting. Det är inte alldeles omöjligt eller orimligt. Eller, ja. Det är fullt möjligt, tänker jag. Här har vi kranen. Krana på. Kan det vara så att man kan ta sig... Kan man styra den här kranen på något vis? Jag vill ju som gör... Jo, det kan man visst göra. Och då, om Indiana Pelions ställer sig på den här och står kvar... Nej, varför står den inte kvar där? Oh. Why? Hur... Nej, vänta där. Hoppa in... Hötetepet. Så. Jag vet att jag ska ju flytta den hit. Så. Men kan jag plocka upp Indiana Jones? Yes! Det kan du göra! Nice! Kolla! Yes, äntligen! Första postlådan. Halleluja! Den tar jag. Nej, vänta nu. Vart ska den här? What? Ja, den skulle bara slängas. Betyder det att jag har fått? Nej, det betyder inte att jag har fått den. Vart ska den här då? På riktigt? Vart ska denna då? Dit upp kanske. Men hur ska jag få dit den? Nej! Jag trodde att jag var så nära, men uppenbarligen så var jag inte nära. En wrench kan vara bra att ha. Whip. Kan det vara så att jag ska måste... Jag är lite osäker på om jag överhuvudtaget kommer kunna fixa det här. Lite osäker faktiskt. Vänta, var det du som sköt på någonting eller? Spaden behöver vi. Vi behöver en spade. Spade. Gräva upp den här rackaren. Nej, vi ska slå på den. Förstår du väl?
Men sluta. Oh my god. Ah, ska den läggas här? Nej. Jag förstår, den ska ju nästan, alltså jag är ganska säker på att den ska dit upp. Oh, jag trodde att jag hade liksom fått löst någonting. Den ska ju dit givetvis. Där är vi ingenting. Om jag hoppar och ställer mig här, vad händer då? Okej, vissa pussel kan bara... Aha. Jag ska putta den här. Nej. Marion har ju... Det är hon som har spaden. Kan du slänga ifrån dig spaden, tack? Ta spaden nu. Du ska inte slå på honom. Ah, ska jag måste gå runt med Marion hela vägen? Kan du, du kan hoppa upp dit. Du är duktig på att hoppa. Jag lever på hoppet. Jag har gjort hela livet. Ja, det är så är det faktiskt. Hopplöst. Absolut inte. Hoppfullt. Ja, mycket. Nej, men jag gräver... Aha, jag gräver mig ner här. Titta där. Titta där. Alldeles till mig. Då får du ta den här också. Så. Klonk. Det var en. Den där kan vi också ha sönder. Okej, vi ska hitta fler grejer. Klonk. Klonk. En till spade. Behöver inte den just nu. Jag har spade. Klonk. Indiana Jones kan faktiskt ta en spade. För rätt vad det är så behöver han ha en spade. Och så står han där och så har han ingen spade. Sen så blir det... Fast han behöver ju ha ranchen. Vi kan inte ha ranchen. Ranchen. Fick man någonting ur de här lådorna? Eller? Jag tror inte det. Fick man pengar? Den här? Nej. Där. Där. Nej. Nej, den gick inte att använda. Det var någon där. Där är vi en till spade. Det är mycket spadar på det här stället. Här ska vara wrenchen. Bra. Bra, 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 bra. Där fick man en wrench också, så att det var liksom inte så att jag var... Ja, jag hade ju fått den hur som helst. Kan vi sända den där? Nej. Ja, ta och meka på här. Meka på! Där, maskineriet är igång. Jag hoppar ner där, jag ställer mig här. Jag kan ta dem där, okej. Okay. Den här ska puttas hit. Tänkte säga, den kommer åka med en hisklig fart. Det gjorde den också. Jag behöver ha en liten plutt för att ta mig in där. Men det har jag inte. Liten plutt i lilla luckan. Där är vi ännu mera räls. Vi ska ta oss hela vägen upp ju. Det är väldigt viktigt och väldigt tydligt. Så, lägger den där. Nu behöver vi en rälsare till. Det är jag som är rälsaren! När jag säger rälsaren så tänkte jag frälsaren. Jag är ingen frälsare. Jag är rälsaren. Tar oss sönder de här. Och så tar vi den. Jag får ju absolut ingenting för de här. Varför det? Pengar då? Det är väl alltid någonting. Men det är ingenting som jag... Nu höll jag på att säga att jag är totalt obrydd i pengar med det. Alltså i legopengar. Givetvis. Där hade vi en sån. Marion. Du hade spaden. Den har som inte sagt att man ska hitta liksom typ 3 av 3 eller någonting sånt. Jag får bara lite småslantar från den där. Det här sista rälsen. Det kan det vara. Det är det. Det här är sista rälsen. Lätt att det är det. Mauren bygger ihop. Indiana Jones tar pengarna. Och sen tar vi och skyndar oss iväg. Går det snabb? Går det lite snabbare om man hoppar? Nej, jag tror inte det. Går det långsammare om man hoppar? Kanske. Maybe, maybe. Jag tror mer på att Marion får... Att Marion helt enkelt får... Få vara där uppe. För hon har spaden. Jag litar lite mer på henne. Kan du hoppa över här? Nej, det kan jag inte göra. Du sa ju att du leder på hoppet. Oh my god! Hur är det ens möjligt att man missar den där? What? What? Det där var sjukt. Helt sjukt. Hur gör jag för det här? Jag vill ha in den. Vänta nu.
Vänta. Här kunde man ju gå ställe. Nej, det kunde man inte. Luring! Oh. Jag tror att man behöver ha någon sprängare för att kunna aktivera någon form av hissanordning eller någonting sånt. Jag tänker att jag i annat fall så hade jag inte kunnat ta mig igenom där. Eller ta mig igenom. Det jag ville göra, det var helt enkelt bara få möjligheten. Det kan inte tas upp här. Få möjligheten att slänga ner postlådan eller någonting. För jag antar att det är det som man ska göra. Man ska slänga ner postlådan i någonting. Slänga ner postlådan i ett brev. Ja, det är orimligt. Fullständigt orimligt. Så, tar vi den. Tar den där. Bra. Ska vi kolla här. Snart färdig med True Adventure. Vi går vidare. Jag kommer ändå inte kunna lösa någonting där, tänker jag. Jag tror inte det. Det är ett fordon här. Där kan jag inte förstöra. Varför kan jag inte förstöra dem för? Men där kan jag förstöra. Buskarna. Vredesbuskar. Vi har en motorcykel. Den vill jag ju åka med. Och där kan man åka på bakhjulet. Nej men. Oj. Vad han höll på att spränga där. Men vad är det där för någonting? Ta bort den här först. Nej, men det var en hatt. Jag behöver hatten. Och så blev jag sprängd på riktigt. Jag behöver ha hatten. Så. Nej, men spräng mig inte. Aj. Så. Nu skyndar vi oss. Skyndar oss och snackar med den här. Nej, men sluta kasta på mig. Knackelibang. Skjut maren i hålet. Tur att hon har ett väldigt starkt hår. Nej, men kom igen på riktigt. Jo, men det lyckades fullfölja den. Det var nice. Oj. Det blev ett helt annat ljud. Gav han en... kom. Wow, jag klarade mig. Inte klarade sig. Men alltså, om jag har hatten, då borde ni ju förstå att jag är en av er. Nej, det gör de inte. Jag vill ju ha en granat. Jag tappade pengar. Jag tappade blå pengar. Det är orimligt. Varför tål de så mycket för? Alltså, är det Marion som är? Nej. Varken Indy eller Marion är en fighter. Kanske jag skulle tagit ett vapen istället. Hörru du riktar inte pistolen mot mig. Jag skulle ha fått honom... Jag kanske måste offra mig. Så att han kastar där. Så. Nej. Så att om fienden kastar på en sån här. Då händer alltså ingenting. Det är väl lite korkat. Frank. Det var lite korkat. Där har vi en liten cykel. Där hade vi pengar. Grejer. Vill jag ha cykel? Jag vill ha granaten. Det är det jag vill ha. I would like to have a grenade, please. Vänta på det. Här kommer jag. Jag ska cykla på dig. Nej, det funkar inte. Ganska konstigt att de här silverklossarna liksom ska hålla sig från att sprängas. Bara för att det är en liten busa som kastar granaten. Aj! Helt ridiculous. Ridiculous. Vad gör vi här då? Den ska sprängas. Det förstår jag. Bra. Vi ska ta oss igenom. Absolut, det kan jag göra. Mario, du måste komma närmare. Kan han snälla släppa liksom en handgranat eller någonting sånt? Varför kan han inte göra det för? Jag förstör det här. Alltså det är mycket vapen här. Vi tar en sån här. Så. Du. Flytta på den. Ta den. Okej.
Alltså det finns en... Det... Whoops. Whip. Vi tar oss upp här. Jag tänker att jag kan hoppa upp på den. Och så kan jag hoppa upp hit. Ja. Men du ska inte gömma dig där bakom. Du ska ta oss på sanden. Vi måste hitta någonting användbart. Something useful. Jag hittar inte någonting. Ja, kolla nu. True adventure. Nähä! Fick inte tillräckligt med slantar för det. Jag kan hoppa hit bak. Här är ju ett... Där fick jag True Adventure. Åh, kolla! Hey Bab Reba! Den där, den ska vi ha. Den ska vi definitivt ha. Kommer de över? Den kan säkert spränga massa saker. Åtminstone skjuta på grejer. Kolla här! Nej, det var... Ah! Det var två. Jag trodde det var en och, alltså en och samma enhet. Jag trodde det... Vi kan köra sönder den där. Jag trodde det var en enhet. Jag tänkte bara, vilken monstermaskin. Men det var det inte. Kan man... Jag var så hoppfull. Jag tänkte, vilken monstermaskin. Men icke snick. Det tar den där. Tröstpris kan man säga. Men gud. Kan de snälla sluta komma och liksom förstöra det roliga här? Marion gömde sig. Vad håller du på med? Ajabaja. Nu kommer det sprängas här. Jag tror att vi istället för att vi tar en motorcykel så tar vi faktiskt... Nej men! Oh, det där var taskigt. Kom igen! Vem var det som sköt med där? På riktigt? Helt orimligt. Kan du hoppa i bilen? Jag vill kunna skjuta på någonting. Det är en till bil. Jag kan köra in i det här. Yes. Man borde kunna alltså, få skjuta med den här. Den har ju ändå en picadolas, kastolas. En puffra. En riktig puffra. Nej, Vad ska du ha med pannan till? Nej. Krunk. Ta grannen. Kolla här. Vart ska den? Den ska dit upp. Och hur tar jag mig dit? Jo, jag tar mig genom att göra... Nej. Där har vi grejen. Så. Marion ställer sig där. Indy hoppar upp här. Så snurrar han på den. Vilket trevligt. Duktigt. Och så hoppar vi ner där. Och så använder vi den där. Och så snurrar vi på den. Aha! Indy! Klättrar upp. Och hej! Och så hopp. Nej! Fast du kanske... Nej, du kan inte nå den där. Why? Så. Gör så här. Så. Du har ju mycket bättre hoppskills än vad... Jesus. Mycket bättre hoppskills än vad Indiana Jones har. Marion. Den där tar vi. Den ska vi sätta hit. Och så kanske Indiana Jones ska använda sin range. Och meka. Nej, det behövde den inte. Ska bygga upp en till här. Då kan vi ta oss vidare. Ta oss igenom. Och det betyder då helt enkelt att... Jag vill... Aha! Kolla här. Den här.
här ska hit. Okej, okay, vi gör om det där. Vi gör om det. Så. Så. Och sen så backar vi. Nej men kom igen. Indiana Jones, på riktigt. Kan du bara göra, kan du göra någonting rätt? Jag börjar bli lite så ledsen i ögat för dig. Stanna kvar nu. Men du ska stanna kvar där. Är du knasig? Om du hänger då? Nej. Ska man måste göra två, alltså ska man måste vara två player för att lyckas med det här? Alltså på riktigt. Nej, jag måste vara okej. Marion på riktigt, hoppa ur bilen. Låt in. Nej, inte du. Så, Indiana Jones, han hoppar ner den här. Så, Marion. Men vad håller du på med? Alltså det här är liksom en, det är en clownskola. Så, tack så mycket. Nu kan vi ta den här bilen. Jag ska ju igenom där, men tänk om jag skulle kunna åka igenom här kanske. Det kunde jag göra. Men titta här, en oas. Trevligt. Det finns ju någonting här. Och vi ska säkert få fram lite delar. Han kan simma. Där av delar. Där hade vi inte så mycket delar. Vi bygger ihop en liten flotte. Jo, jag tackar igen. De måste ju ha en spade för att kunna åka runt på flotten. Har Marion kvar? Men kolla, har Marion kvar spaden? Det hade hon inte. Jag behöver en spade. Oj. Wow. Bara sprängs. Helt sjukt. Det spränggrejer. Men då måste vi gå och hämta en spade. Jag behöver ha en spade. För i annat fall så kan inte jag lösa det där. Nej. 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 Ta den här bilen. Leta en spade. Där. Så, Marion. Indiana Jones, han kan ta och köra runt. Nej. Men sluta skjuta på mig, herregud. Hur svårt ska det vara? Så. Så. Och så åker vi runt här. Och åker på ankarna. Crazy Dex. Yes, let's go. Nice. Så, kom nu Marion. Vi tar bilen här. Nej, fick vi inte ta. Jag får inte ta någon bil. Ja, då går vi istället. Det verkar inte vara som att det hänger på bilen. Arked! Come on bara. Eller som han skulle säga. Come at me, bra. De här pengarna behöver jag inte egentligen ha, men jag vill ha dem ändå. Åh, det är så cool plan det där. Här ska vi ta och bygga ihop. Jag behöver ha en wrench. Jag har ingen wrench. Jag hade en wrench en gång i tiden. En gång i tiden och tider. Då hade jag en wrench. En branch. Kanske finns någon branch här. Kolla! En lodda. Vad sjukt. Lite nyfiken på vad som hände här. Här ska man säga. Det är den här någon form av sån här skjutbana? Det kan det vara. Då ska vi slå sönder det här. Det här trädet också. Kanske få någonting annat här. Not so much. Not so much. Okej. Där ska vi gräva. Ja, Mario. Det är ett gigantiskt städ. Vad ska vi med det till? Oj. Aha! What? Det var jättetokigt. Varför skulle han slå på den för? Det är helt crazy. Oj, oj. Han sladdar runt. Värsting.
Har Marion kvar sin, sin spade man tror? Om inte annars så borde jag nästan få hitta ytterligare en spade här. Jag ser, har Marion spaden? Vi kan inte bonka på honom! Marion har ingen spade, men pickarna har. Kan jag inte bara skjuta på honom då? Alltså Marion, du skjuter inte ens på... Oh, du skjuter inte ens på honom, du skjuter på Indiana Jones. Indiana Jones! Det här borde kunna bygga någonting utav, tänker jag. Eller? Så, så. Nej! Det går inte att bygga någonting av det. Kan man kasta? Nej. Ja. Jag behöver ha en... Vad är det jag behöver? Jag behöver ha en... En wrench? Nej, där är en till låda. Lådorna ska hit upp. Så. Ska sätta en låda här. Bra. Och här fanns det... Nu ser man ju inte om det kommer fram... Nej. Man ser faktiskt inte om det kommer en till låda där. Men det gjorde det ändå inte. Vi ska hämta... Eller inte hämta, vi ska ta med... Denna låda. Hopp, hopp, hopp. Två hjärtan till har han. Ganska sjukt att man lyfter upp deras städet och sen så skulle han slå på det. What? Ja, det är som det. Vi hade... Kan man köra den här eller? Nej. Kan man slå sönder den här kanske? Ska du slå på den här kanske? Det hade kunnat vara en sån grej. Men jag behöver ha en wrench. Fast det är bara för, det är nog bara för att få pengar. Är det så? Är det så? Hur ska jag kunna spada upp den här utan spade? Det går inte. Kan jag whippa den kanske? Nej, det kunde jag inte. Det är väl det som är lådan, va? Det är väl det, där är sista lådan. Och nu får jag tag i den lådan. Jag måste ha en wrench. Nej, jag kanske inte måste ha en wrench. Jag kanske bara måste ha... Jag måste ha någonting. Hur ska jag få tag i den här? Aj, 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 puff. Vi har ett verktyg. Kan jag åka tillbaka? Nej, jag kan inte gå tillbaka heller. Det är sjukt konstigt om jag inte ska kunna klara det här utan... Utan verktyg. Jag kanske ska kasta en flaska på honom. Det ska jag göra, givetvis. Det förstår jag vem som helst. Nej. Varför kan jag inte, kan jag bara whippa upp den här då? Nej. Strange. Han blir som inte markerad heller, så att jag antar att jag kan inte kasta på honom. Den, alltså det är motorhuven här som ska gå sönder. Men jag kan inte gå sönder motorhuven. Förrän jag har någonting att... Behöver jag en puffra för de här kanske? Det är så konstigt! Det var en sån där kvar. Och de gav mig. De ger mig som ingenting. Jag behöver ha en skiftnyckel. Jag behöver ha en skiftnyckel. Handgemäng funkar ju inte. Åh, kolla här. What? Oj, kolla. What? Det här var oväntat. Det här var jätteoväntat. Det var sjukt. Åh, vad roligt.
Det här är helt galet. Det här hade jag inte förväntat mig. Det här var ju superhäftigt. Vänta, kan jag skjuta sönder den där? Ja, det kan jag göra. Åh, oh, kolla. En lilla peng. Let's go. Wow. Det där var crazy. Ah, kolla. Vi ska bygga upp ett till sån städ. Är det det han ska slå på hela tiden? What? Det är konstigt. Jag får jätteont i fingrarna. Eller händerna. Aj, aj, aj. Alltså det är någonting, det är någonting med han och städen där. Nu kommer ytterligare en sån. De kör hela vägen runt där, sladdar. Kör på honom. Nu ska jag spränga den där. Åh, perfekt. Perfetto. Perfetto. Ser du nu då? Oj, där åkte jag på en propp. Aj, aj, aj. Så. Plocka upp den här. Klonk! Åh, min hand! Oj, han blev... Han tappade huvudet! Vad sjukt. Hoppa in i bilen. Vi ska på äventyr. Tam-taram-tam-taram-tam-tam-tam-tam-tam-tam. Kom igen nu. Indiana. Aha, banan är inte färdig. Nice. Du har spaden. Okej, vi hoppar hit. Du får hoppa hit också. Klonk, klonk, klonk. Det är ingen som kör den där. Vem är det som kör? Ingen kör. Nej, men kom igen. Ska vi putta bort honom kanske? Vad är det han gör? Aj! Alltså... What? Aha! Jag ska köra. Och så accelererar vi. Yes. Let's go. Så, nu kan vi hoppa ut. Hepp. Och så kraschar den. Ja, det är som det. It is what it is. Är det du? Titta här. Jag välter det. Sala, kom igen nu. Nu kommer han, nu klättrar han. Liksom det är snacka om Daredevil alltså. Det är helt galet. Och så accelererar vi. Så. Och så hopp. Och hopp. Nej. Kom. Åh. Den ska jag, den ska jag. Nej. Glöm det där. Men varför kan du inte hoppa för in? Oh my god. Indiana Jones, why? Han kunde liksom bara hoppa på taket eller liksom bara hoppa ner i bilen eller hoppa. Varför vill han inte för? Nu gör jag så här, hoppa hit. Om ni vill med någon telefon att komma hit. Lägg ner. Så. Sala, smiska på dem då. Alltså du måste slå hårdare. Vad håller du på med? Slå hårdare. Där, jag ska visa det. Så. Klonk. Yes, let's go. Nu hoppar vi ner här. Och så kör vi iväg med arken. Accelerera. Accelerate. Bonk. Vad i hela glädjeheten håller du på med? Så, nej. Nu börjar den åka. Åh! Min bästa vän. Oj. What? Jag är trött. Upp med händerna. Eller jag menar, upp med labbarna. Nu tar vi arken. Jag gömmer sig trumman. Eller ventilationshålet. All right. Men titta, Indiana Jones, vad han på med? Vilken hjälte.
you go. Ah, där har han wrenchen. Wrenchen när man behöver den. True Adventurer. Treasure. Artifacts. Och här får jag då... Jag vet inte vad det ska vara. Barnett College ska vi ta oss till. För att nu ska vi ta och avsluta denna video. Och i nästa del ska vi ta den sista delen i Raiders of the Lost Ark. Det blir spännande. Då har vi Sala med oss. Simsalabim. Men vi fortsätter med det i nästa del, så missa inte det. Stort tack för att ni tittat. Glöm inte bort att lämna stort tumme upp, skriv en kommentar och se till att du prenumererar på kanalen. Om du inte redan gör det, givetvis, så ses vi i en helt ny video. Till nästa gång, jag som är pappan.